morgon, kära YouTubers, YouTube-followers. Jag har vaknat förkyld. Det känns inte helt fantastiskt. Och idag så vill jag vlogga för att det är någonting jag tycker är kul. Jag sitter här i min soffa från Blocket för 0 kronor. Dricker mitt kaffe. Ja, idag är fredag och det gör mig glad. Så jag tänker förneka att jag är förkyld så länge det går. Och så ska vi ha en bra fredag. Jag har typ inte haft en asbra vecka, så jag tänker att vi ska liksom turn this thing around och avsluta på topp. Så jag sitter just nu i min morgonrock och ska sminka det här ansiktet. Sen ska vi börja dagen med porta. Vi borde egentligen förbereda lite för vad vi ska prata om, etc, etc. Inte för att vi förbereder så mycket annars, men det kan vara bra att ha lite punkter som man vet att man vill ta upp. Nu är jag klar. Jag har Doc Marten boots. Jag har ett par byxor som jag inte vet var de är från. Skärp från Gina. Och skinnjacka från River Island, tror jag. Ja. Nu ska vi ut till Uben och sen ska vi åka på det. Nu har vi poddat klart. Oj, vad blek jag såg. Vi sitter här och har precis kladdat klart, poddat klart. Och jag vet inte hur det här avsnittet blev. Jag tror det blir jättebra. Du tror det? Ja, jag är jättenöjd. Ja, vad bra. Otroligt ärligt. Ja, väldigt ärligt, alltså, men det är ju inte en chock för oss. Nej, men snälla, hur mycket har inte jag öppnat upp med liksom? Ja. Men same. Alltså jag berättade precis att jag och Filip, vårt första sex, att jag hade tampong i. Alltså. Oh my god. Mm. Men vi sitter nu. Nu har vi liksom lite så här therapy session. Vi lyssnar lite på Benjamin Ingrosso. Vi sitter och bloggar lite där borta. Jag sitter och vresar. Ska gå och hämta mig en till kaffe. Och sen ska vi spela in lite spottar. Kul för er att veta. Talk to you later. I'm back home. Och har börjat ta med mitt smink. Ifall ni tycker att min bas plötsligt blev jättedålig, så är det för att den är borta. Och älskling, vi fick hem, jag har beställt hem tygprover till gardiner. Så jag ska... Fan, har du skitit i det nu eller? Jag har precis bajsat. Ja, nu får jag ta del av allt här. Så jag tänker att vi ska kolla de här tygproverna och se vad vi tycker. Oh, fint! Jag vill liksom ha ett tunnare tyg. Tillsammans med lite, vänta, lite tjockare tyg. Så typ. Så den här ska vara under och den här ska vara över. Ska vi se vilken som passar bäst här nu då. Okej, vi har bestämt färg. Vi ska ha en ljus bakom och en i beige. Jag vet inte om ni ser riktigt, men det är ett dimotyg. Så att den kommer att vara, den kommer stänga ut ljus och ljud bra. Jag tror det blir bra. Jag vet inte om jag har förklarat för er vad som händer nu. Men vi ska åka och kolla på Idol. De som känner Filip Wong vet att det är typ hans största dag i hela hans liv. Nej, men Filip är största Idol-fanet. Han är helt besatt och varit det i typ alla år. Missar inte ett avsnitt. Så att nu har Bianca fixat biljetter så att vi ska gå. Benjamin och Felix ska uppträda. Och vi ska dit och kolla på när de gör det. Förresten, ni är väldigt många som har tipsat om sån här kakelplast. Nej, så här som man täcker kakelplattor med. Och vi ska absolut göra det. Köpa vita, typ enkla. Och täcka över med. Så tack för alla grymma tips. Tja. Akta, jag öppnar skåpet.
Hallå Alice, vart är håroljan sa du? Där är... Who would have thought? Where there is popcorn, there is a Bianca. We're back home, guys. Jag bestämde mig för att inte gå ut efter Idol. Just för att jag är förkyld och jag ska vara vuxen, ta ansvar. You know the drill. Ska du göra macka så vill jag ha? Vad ska du ha? Ska jag ha kaviar eller? Ja, det är verkligen min guilty pleasure. Jag är en av de som gillar kaviar. Alltså jag gillar kaviar jättemycket. Idol var kul faktiskt. Jag hade inga förväntningar, men det var kul faktiskt. Vad tyckte du, älskling? Ja, det var bra. Jag tänkte att jag ska avsluta vloggen. Eller ska jag vlogga hela helgen? Vi ses imorgon istället. Då kommer jag vakna förhoppningsvis, peppa peppa, pigg och fräsch. Due to my non-existing party night. Så vi ses. God morgon. It's a new day. And it's a good day. Jag vaknade typ vid 8 i morse. Jag har legat, Filip åkte och tränade hockey typ vid 8:30. Och han är på väg hem nu. Och under den tiden så har jag legat i sängen och kollat på YouTube. Oj. Och druckit kaffe. Och det är typ det bästa jag vet. När man inte har planer. Man ska inte iväg någonstans. Och man kan ha hela morgonen till att bara chilla. Kolla på YouTube. Jag säger bara Shane Dawson. Är överlägset bäst på YouTube just nu. Alltså hans serie med Jake Paul. Och typ hans serie med Jeffree Star. Med... Ni måste kolla in hans kanal. Jag säger bara det. Nu ska jag borsta tänderna och sen kan jag prata igen. Idag så är det lördag. Och jag är sugen på att vara med Filip. För att vi umgås inte asmycket på veckodagarna. Han börjar jobba klockan... Eller han åker hemifrån vid 6 på morgonen. Och så kommer han hem vid 10. Så jag får väl den timmen med honom där innan vi går och lägger oss. Så förhoppningsvis så har han inte planer med någon annan så att vi kan umgås. Så det är vad jag vill göra idag. Och så vill jag åka in till stan och typ... Jag hade velat kolla på någon bra vintagebutik för inredning. Ja, nu när jag inte har bott här så länge så har jag inte stenkoll på bra butiker. Så jag ska faktiskt ta och fråga er på Instagram om ni vet några bra ställen som vi borde... kolla in. Jag tycker det är så nice om man hittar det där perfekta fyndet. För oftast är det inte asdyrt. Och ingen annan har det oftast. Och det är bra för miljön. Det här är väl en av de få gångerna jag pratar om miljön i mina kanaler. Men man ska återanvända grejer. Och om ni vill ha bra second hand shopping i vad gäller kläder så har Humana... jättebra second hand i, här i Stockholm. Och det är tyvärr inget samarbete med Humana, men ett tips i alla fall från mig till er. Ni har säkert stenkoll på det, men om ni mot förmodan har missat det så tips. Så jag vill gå på stan, jag vill äta någon god lunch. Oj, det här hände precis. Det är även Philips skjorta, så att smink på den är kanske inte jätteuppskattat. Hantverkarna ska tydligen komma hit idag och fortsätta på köket så att vi får get the fuck out of here.
Så vi inte står som hökar och inspekterar vad de gör. För jag kan tänka mig att det är fett irriterande. Och han har en över axeln hela tiden. Så vi ska låta dem vara och göra sitt jobb. Och så ska vi njuta av en ledig dag. Det är så roligt egentligen, för en ledig dag. Jag lever ju efter Philips schema. Så när jag tycker att jag har en ledig dag, då är jag ju inte ledig. Alltså jag vloggar ju, jag har lagt upp ett samarbete, jag bloggar. Jag svarar på mail på lördagar för att det är typ nice, för att man får inget svar. Så man hinner ikapp. Men bara för att Philip är ledig så går jag runt och bara, ledig lördag! Förresten, det här kommer ju bli liksom min setup här, vloggmässigt, när jag gör i ordning mig. För det här är det enda sminkljuset som existerar i det här, i den här lägenheten. Men jag tycker typ det är okej. Och det ska vi också göra, vi ska gå och kolla om vi hittar såna här. Som ni har tipsat om, klister. Någonting som jag vet att många antingen hatar, oj vad starkt ord, ogillar, eller verkligen uppskattar är mina ögonbryn. Och de har absolut haft sina bättre och sämre dagar. Sen jag hittar Brow by Felicia. Brow Felicia. Ja, jag taggar den här nere. Sen jag hittar henne så har jag typ bara haft bra dagar. Hon hjälper mig att vaxa, färga, forma, noppra hela faderullan. Och jag har väldigt, jag har naturligt väldigt långa ögonbryn. Alltså hårstråna växer långt och de är ganska många. Och det har jag ärvt av min far. Det är inte så mycket som jag kan göra åt. As I have gotten older så har jag börjat uppskatta att jag har mycket ögonbryn. Det har ju blivit ganska trendigt, vilket är till min fördel med markerade ögonbryn. Ni är också många som undrar hur jag fyller i mina ögonbryn. För det gör jag också, även om jag färger dem och formar. För att jag tycker det är nice. Och jag använder jag är ju ambassadör för Maybelline. Så det här är i samarbete med Maybelline. Alltså reklam för Maybelline. Reklam, här kommer reklam. Jag använder Brow Pomade Tattoo Brow. Så här ser förpackningen ut i alla fall. Tattoo Brow. Så att det är liksom en, man får med en sån här som jag borstar med. Och den är i alla fall vinklad. Och det här är en sån som man ska doppa i. Och jag har färgat mina ögonbryn relativt nyligen. Så att jag använder, den färg jag använder idag är medium brown. När de inte är nyfärgade så använder jag den som heter taupe. Den färgen, den är lite ljusare. Så här är medium brown när jag har fixat ögonbryn och taupe när jag inte har färgat dem. Jag använder locket för att inte få för mycket produkt. Doppat den här i. Och sen har jag duttat i locket. Så. Och så har jag borstat upp för att forma dem. Jag börjar alltid med yttre delen av ögonbrynet. Antingen under eller över. Nu känner jag för att göra över. Sen så jobbar jag in. Så nu har jag fyllt i ögonbrynet och jag har överdrivit min arch. Vad det nu heter på svenska. Alltså böjningen på själva ögonbrynet. Så jag får lite ett ansiktslyft. Och sen vill jag inte ha för mycket färg i slutet på, eller början, vad blir det? Här. Så att jag använder lösa drag. Och så jobbar jag upp. För att det är åt det hållet ögonbrynen är formade. Det här blir så bra. Så bra. Man är alltid nöjd när man ska visa upp någonting att det kommer gå åt. Produkten räcker väldigt, väldigt långt. För den är väldigt pigmenterad. Så man behöver inte överdriva med mängd produkt. Så det jag har i locket räcker typ för båda ögonbrynen. Jag tänker att jag länkar brynprodukten nere i beskrivningen. Så hittar ni direkt dit. Nu ska jag sätta fart här för att snart kommer byggarbetarna hit. Och jag vill inte stå och prata med en kamera när de kommer hit. Så de tror att jag är
Coco. Makeup is done. Och förresten så var jag för ett tag sedan i Finland och plåtade och filmade den här kampanjen för Tattoo Brow. Så här är en sneak peek på hur det såg ut. Idag kommer jag använda Maybellines nya ögonbrynsprodukt Tattoo Brow Pomade Pot. Produkten hjälper mig att definiera mina ögonbryn och få dem hålla hela dagen. Dagens outfit: skinnjacka, tröja, jeans och Doc Martens. Nu ska vi åka till söder för att käka lunch. Jag är svinhungrig. Nu har du velat äta något riktigt bra för en gångs skull. Söder restaurang. Efter miljoner rekommendationer om det här stället, när jag frågar om bra pasta på Söder, så ska vi gå in. De ska tydligen ha grym tryffelpasta här. Så här mysigt litet glashus utanför restaurangen. Så här sitter vi nu och skär bröd. Att doppa sånt här bröd i olivolja och salt is it's everything you need in life. Vi har beställt in icke-vegansk carpaccio. 10 poäng. Wow. Wow. Okej, okay, tryffelpastan här då. Vad är 10 poäng? Alltså det är så bra. Yes, ej betalt samarbete. Okej, okay, nu ska vi testa på en vintagebutik som heter Brandstationen, som jag följer på Instagram, som jag tror har fina vintage-grejer. Och det är också här på Söder. Jag ska bara knäppa byxorna för att pastan gör det lite svårt med tajta jeans just nu. Så vi knäppa byxorna, sen ska vi göra så inredning all along. Du vill inte ha någon gammaldags inredning. Men det här, vi är så olika. Filip vill ha det toppmodernt. Det ska vara cleant, ingen krimskrams. Helst inga växter. Och han ser absolut ingen charm i vintage möbler. Nej. Alltså så förlåt det, men så är det med ett. Filip fattar inte. Min far är källan om du köper något. Jag bestämmer i den här lägenheten om någon vinden undrar. Vinden funkar också. Badrummet, till våra fula kakel. Fula gula plattor. Ja. Frågan är, vill man ha vit eller vill man ha grå eller vill man ha svart? Ja, jag ser en risk att om du kör vit som alla andra plattor så blir det ändå, det kommer inte vara exakt samma. Nej, kommer det bli. Jag är rädd att den vita kan bli lite gul. Att kakelplattorna ser gula ut. Den här ser ju matt ut dessutom. Antingen tar vi grå eller så har vi vit. Man tycker att det borde vara billigare än vad det är. Kostar 50 spänn för 10 stycken och vi behöver kanske 20 stycken. Nu är inte det asdyrt, men det känns som en så här enkel grej att bara klistra på. So I'd give like 20 kronors for this. Fan vad svårt. Jag vill verkligen fråga er vad ni tycker, men säg inte vad ni tycker, för vi kommer antagligen ha köpt. Och så kommer vi antagligen redan ha bestämt. Om ni tycker något annat så vill jag inte veta det, för du kommer jag få ångest. Ja, vi tar 5 för.
Okej, vi kör vit. Och så hoppas vi på att det inte ser för jävligt ut. Vi var förbi Ica här i närheten förut och köpte dels massa såna här som det är säsong för nu snart. Och det känns helt fantastiskt i hela min själ. Jag vet inte hur många clementiner jag äter under vinterhalvåret, men... Och jag kan inte sluta äta heller. När man börjar äta clementiner, då finns det inget stopp. Och så köpte vi ingefära, så nu ska jag ta... Eller vi köpte en sån färdig ingefärashot. Så nu ska jag ta en rejäl shot här. För att min förkylning är... den är kvar. Den är inte as illa, den inte, men den är kvar. Okej, då kör vi. Jag smakade lite på den var as stark för övrigt. Nu har jag spenderat ungefär 4 timmar med på att sträckkolla inredning på Pinterest. Och jag kan... Här kommer några bilder på vad jag sparat ner i min lilla mapp. Men jag håller på att ta bort mitt smink och den här plast... dekoren, eller vad heter det, kakeldekoren som vi köpte förut ska vi lösa imorgon. Men jag tänker att jag avslutar den här vloggen och så hörs vi nästa gång. Godnatt.